För att få till rätt lutning när man springer, för man ska ju ha en liten lutning, det är ju helt korrekt. Men man bör ju inte luta lite hur som helst. Ja, typ så här. Eller så här. Eller så här. Därför brukar man säga att man ska hålla kroppen ganska rak och sen så ska man luta från vristen. Ja, vad är problemet med det här då? Ja, ingenting om du blir bra på att luta när du står still. Men så ser det ju inte ut när du springer. När du springer, ja, då kan det ju se ut så här när du är mitt i steget. Och från vilken vrist är det du ska luta nu? Är det från den bakre eller den främre? Och när du är här och här och här och här, när och var ska du luta från vristen? Vad vill jag då egentligen ha säga med det här? Ja, inte vet jag. Möjligen vill jag trösta dig som har haft svårt att luta från vristen instruktionen. Ja, medan du springer. För det är ju inte dig det är fel på. Det är instruktionen. Åh, men varför säger tränare så då? Ja, alltså i mina mest konspirationsteoretiska stunder så tänker jag att det här är klassisk härskarteknik. Som gör att tränaren ber dig göra något som är skenbart väldigt, väldigt enkelt och sen som är supersvårt i praktiken. Så att du ska känna dig dum och tränaren som den upplyste gurun som bemästrat den svåra konsten med att luta från vristen. Fast mest handlar det nog om att tränaren säger det som andra tränare har sagt utan att egentligen tänka så mycket på vad man egentligen säger eller hur det blir i praktiken för dem som inte riktigt springer så bra och inte har så stora förkunskaper.